Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, and it's just begun. As she puts her hand in mine, we wanna chase the night, wanna dance to the light. Ooh, morgon på er och välkomna tillbaka, hörni. Jag har saknat er och det har varit så här. Det har varit lite mycket saker som har kommit i vägen för det här som vi håller på med här. Nu i alla fall, välkomna till Malingsbo, Kloten. Kloten närmare bestämt och Långa Kärnarna. Där vi står nu. Står här, håller på och poppar upp suppen. Ska ut och paddla lite tänkte jag efter frukosten. Jag vet en del av vad vi kallar det för lunch, men en del kallar det för frukost. Och det är ett fint ställe. Vi har varit här en gång tidigare faktiskt med Sweden Glamper. Var vi här i höstas. Men då blåste det och regnade och var allmänt småtråkigt här var det. Men vi tänkte vi gör en ny chans och stack hit i alla fall. Och äntligen hemma efter lite semester och haft det gött har vi haft. Och jobbat 2 veckor, hunnit med att flytta. Ja, det har varit busiga dagar faktiskt. Vilket gör att det här har kommit i skymundan lite faktiskt. Men så kan det vara ibland. Men nu i alla fall är vi tillbaka. Så att vi hade väl tänkt att vi skulle spendera... Jag tror vi stannar kvar också. Vi kom hit igår kväll gjorde vi. Och satt ut och hade lite gött här och åt lite... Eva slängde upp en eminent middag. Hon är ju en kokerska av rang är hon. Kock av rang. Säger man det? Är man på tjejer? Ja, kock av rang. Kokbröd med korv. Satt här och njöt i solnedgången. Ja, det är inte illa det heller faktiskt. Så att... Men, som sagt, nu håller vi på med latermanspumpningen här. Pumpa upp den här lilla kompisen. Och kaffe ska vi ha också. Vad säger man om det då, va? Det är klart vi måste ha kaffe. Se. Skål. Ah, gött. Gött. Nej, men vi tar väl och kickstartar igång den här dagen helt enkelt. Med lite frukost, lite kaffe. Paddla lite supp. Retas med hundarna. Njuta av dagen. Ses med lite senare nu. Så ska vi höra oss av. Nu ska jag paddla här. Det blåser så jävla mycket. Kallt. Det blir bra. Ja. Nu filmar jag här. Ja. Det är inte för att de tog sig. Jag ska stå på karavansen. Ja, karavansen. Men... Hey. Många platser där. Åh, hey. Oh, så kul. Ja, verkligen. Kom igen, tjena. Och nu är vi snoken här igen. Eller nu åker han igen. Ja, där är det. Den i vattnet. Ja, han far där. Där ute. Ja, han far. Han är duktig på sin hand. Vi bor på hans plats. Mm. Mm. Ja, det är det. Fan, ska de aldrig åka med de här jävla människorna? Mm. Det finns någon jävla här. Se graciöst ut också, Mia. Jajamän. Hamna på en YouTube-kanal nära dig. Ja, det kan vara. Det här med svampplockning som ni tror mina vänner. Ja. Det är fan ingenting man skojar bort, eller hur Koffe? Lek. Är det skönt? Fan vad gött. Oj.
Det är som hundarna bara. Hur många grader är det här? 22. 22? Ja, men det är inte jättekallt då. Det är inga 12 grader. Spärkande kvällstopp. Sekreterad. Skit också. Jaha, ytterligare en helg till ända och har haft en fantastisk trevlig lördagdag och söndag förmiddag ihop med Mia och Koffe. Som kom förbi i alla fall, de är ute på semester fortfarande. Kul för dem och de skulle fortsätta norrut nu, lite sakta ligga hemåt då, i alla fall, de bor i Skellefteå. Men den här platsen då ligger vid en sjö som heter Långa Kärnarna. Jag tror den heter det. Ja. Och det är ju en stor och fin plats som ni ser. Här borta står vi i den änden. Och vi stod här när vi kom precis ut med kanten här. För det var en massa tältare och grejer. Och det är ju naturreservat egentligen. Så man får inte hålla på och vräka ut sig hur som helst i alla fall. Men det har vi inte gjort heller. Vi har haft stolarna stått framför när vi har suttit ute och haft det gött. Och det finns gott om svamp här uppe också att göra för den intresserade. Eller var inte gott om svamp i och för sig, för vi lyckades plocka lite svamp i alla fall. Men inte överdrivet mycket. Däremot så har vi suppat en del på sjön här. Har jag gjort. Jag har inte varit med. Jag har väl lektaxi och diverse hundar också. Ludvig och Luna var med. Och Elmo och Totta var också med ut en sväng då faktiskt. Och en fin sjö att suppa i är det. Och för det är ju massa såna här öar som ni ser. Massor med öar i hela sjön egentligen. Då också får man passa sig lite för eftersom det är så dyker det upp en liten stenbumling som ligger precis under ytan. Vilket jag fick erfara när man kommer i lite högre fart. Och då tar det ju tvärnit. Upp! Och sen så dyker man framåt. Det blev inget badande i alla fall, men jag fick i alla fall göra en knärörelse ner på backen. Eller på mattan. På suppen. Bra koll på läget som vanligt. Men en liten knäsittning vart det. Ofrivilligt, men så bra ut tror jag. Men en mysig sjö faktiskt är det, för det är klart och fint vatten och det ligger väl på ungefär runt en 22 grader i temperatur i vattnet. Så vi bad, eller det är jag som badar igen. Eva, hon är som badkruka, så hon ska ha minst 28 innan hon kliver ner i ett vattenhål. Men jag badade. Det var skönt med ett litet uppfriskande dopp igår och drog väl en 5 km i sjön kanske. Fantastiskt gött. Bra jobbat. Och sen så drog jag en liten runda i morse på 1,5 km. Det är så jäkla gött att suppa här. Så har ni inte provat på det så ge på det ett försök i alla fall. Och jag vet ju att Johnny nu har tagit upp suppandet också faktiskt. Så att det behöver bli mer en trend bland husbilisterna och suppa. Bra form. Bra träningsform och ett stillsamt nöje att komma ut på vattnet. Och nu är det väl 5 arbetsdagar och sen så sticker vi ut i skogen igen, hör vi faktiskt. Så det är lite gött att komma ut så här när man har varit iväg på 4 veckors semester med stoj och ja, ni vet vad det innebär. Så det är skönt att bara komma ut och sitta i skogen en stund och ja, gå en promenad med vovarna som håller på att ta med sjön på vatten nu. Vad gör ni? Vad gör ni? Håller ni på att bösa runt? Ja. Så att vi gör så här istället nu, hörni, mina vänner. Vi tackar för oss. Eva håller på att packa ihop det sista in i bilen. Där har vi henne. Tusen tack för att ni har tittat. Har ni inte gjort det, glöm inte bort att prenumerera. Tyckte ni filmen var bra, ge den en tummen upp. Och i traditionell anda vet jag. Jag vet att ni kanske har glömt bort det, men är den dålig? 2 tummar ner i traditionell anda. Och så länge så ses vi på en annan plats, en annan tid. Och ciao!